Jag heter då Inger Möller Degerfelt och det var jag som startade Slöjd.nu en gång. Nu är vi ett helt gäng och det är underbart att jobba tillsammans med alla medarbetare. Och sen är det också fantastiskt med all respons vi får från våra kunder och skolor ute runt om i landet. Och det är roligt att resa runt och ta del av hur alla olika människor använder det på sitt olika sätt. För det där med undervisningsvanor, det är nästan lika svårt att ändra som matvanor. Man är inrodd och man inkör på ett visst speciellt sätt att jobba. Det är svårt att förändra. Men nu hösten 2018, nu är det skarpt läge. Det funkar inte längre bara att all kunskap finns i ditt huvud. Du måste göra det tillgängligt så att eleverna kan ta del av instruktioner digitalt. Med fina filmer och bilder och allt vad som där tillhör. Och det finns i Slöjdlexikon. Och jag är extra stolt och glad över att vi nu har med oss fler redaktörer. Och även att trä och metall är på väg in med stormsteg. Jättehärligt!